Nesta es que el factor será, ver, tol adara med 3x. Tol är ju 4 multiplicerar med 3. Och den här är 3 multiplicerar med x. Så jag menar som faktor är 3. Det är utanför parentes. Vi ska bryta ut den. Och den som är kvar där i första termen är 4. Den andra termen är det x. Och har vi plus där. Så. B. Är 15x. Minus 10. Så har vi 5 multiplicerar med 3 multiplicerar med x. Och sen har vi 5 multiplicerar med 2. Så gemensam faktor är 5. Vi bryter ut den. Första termen, det är bara 3x kvar. Andra termen, det är bara 2 kvar. 3x och sen 2. Då har vi minus emellan där. C. 6y subtraherar med 3. Nej, inte 3i. Vi ska ta bort den där punkten där också. Så att ni blir inte förvirrad. 6i är 3 multiplicerar med 2 multiplicerar med i. Och 3 där är 3 multiplicerar med 1. Så gemensam faktor är 3. Bryta ut den. Då har vi bara 2i kvar. Har vi bara 1 kvar där. Och sen imten. Eller vi har ju minus emellan dem. Så skriver vi också minus där.